De nya fredssamtalen om Syrien lades på is innan de egentligen ens börjat. Kanske var de dömda från början. När FNs Syriesändebud Staffan de Mistura talade i Stockholm i slutet av november sa han sig kunna ana en ljusglimt i det diplomatiska spelet kring Syriens inbördeskrig. Men i nuläget ser framtiden onekligen mörk ut för landet. Bara under de senaste dagarna har den syriska regeringen med hjälp av ryskt flyg under stöd ryckt fram i provinsen Aleppo. Men vad är det egentligen som gör att fredssamtalen gång på gång kollapsar? Kortfattat kan man lista orsakerna i tre punkter. För det första tycks både regimen och oppositionen oförmögna att hantera en ordentlig förhandling. Det andra skälet till att fredssamtalen kollapsar är att oppositionen består av en brokig skara med olika mål och att det är svårt att slå fast vem som egentligen representerar oppositionen. Det sista och kanske viktigaste skälet är att förutsättningarna för en kompromiss helt enkelt inte finns. Regimen har övertaget och inget behov av att kompromissa. Samtidigt som fredssamtalen misslyckas gång på gång svälter civila i landet. En aktivist som kallar sig Abu Abed vittnar om den svåra situationen inifrån staden Madaya, som regeringen belägrar och som hjälporganisationer har svårt att nå. Nobody get in or get out of the siege. Nobody can get out even if he is very sick, even if he dying, he cannot live out to the hospitals. I am talking about civilians, not just military persons or something. Even the civilians, they cannot live out. They cannot go to the hospitals. They cannot go out to buy food, to buy some waters. Han berättar att hjälporganisationer har varit där med mat till behövande, men att den snabbt tog slut. Last time they gave us some food. The food wasn't too much. In the most of families, or a lot of families, actually now they have no food. It's finished. There is a boy, 14 years old. He have dying. When the Red Cross were there in the hospital, in the medic point, the UN were there. They seen this boy dying there. They couldn't do anything for him. الحواجز المتقدمة يعني بهالتحنطمان الله أكبر.